tar vi oss vidare här i lektionen om fastighetsrätt. Och vi är kvar på steg 2 här, fastighetsköpet. Och nu tittar vi på felansvar, det vill säga vem har ansvar för ett eventuellt fel i fastigheten? Är det säljaren eller köparen? För att först när vi vet vem som har ansvaret så vet vi också om man kan kräva någon påföljd. Alltså någon, kanske någon kompensation eller liknande. Och det här är väldigt viktigt att lära sig, för att eftersom fastighetsköpet är för de allra flesta den största investering vi gör, så har det ju stor betydelse om det blir någonting fel där, såklart. Det kostar väldigt mycket pengar om det blir fel på fast egendom. Och vi börjar med att titta på så kallade fysiska fel. Ibland säger man faktiska fel. Faktiska eller fysiska fel. Och det har vi i, återigen då, fjärde kapitlet. Jag sa ju det i förra filmen här att mycket av fastighetsköpet regleras i fjärde kapitlet, jordabalk. 4.19, första stycket, där har vi definitionen av fysiska, faktiska fel. Och där står det så här. Om fastigheten inte stämmer överens med vad som följer av avtalet, eller om den annars avviker från vad köparen med fog kunnat förutsätta vid köpet, tillämpas vad som sägs i 12 paragrafen, en sån här klassisk tillbakahänvisning till 4.12 då, om köparens rätt att göra avdrag på köpeskillingen, här har vi de här påföljderna, eller häva köpet. Köparen har dessutom rätt till ersättning för skada, det vet vi är skadestånd. Kan vi lära oss i mer om i den separata lektionen om skadestånd jag har. Om det då är så att felet beror på så kallad försummelse på säljarens sida. Eller om fastigheten vid köpet avvek från vad säljaren får anses ha utfäst. Då ska vi alltså grotta ner oss lite i 4.19 första stycket. Och kanske titta lite på 4.12 också eftersom det var relevant här. Och framförallt om med det här som jag har felmarkerat, tror jag att vi ska titta lite extra. Lagrummet reglerar, här använder jag ett mer vardagligt ord, reglerar, en stadgar som jag gjorde innan. Men lagrummet reglerar bland annat följande angående vad som är ett fysiskt fel. Ett faktiskt fel. Så påföljderna i 4.12 om avdrag på köpeskilling eller hävning av köpet. Det här liknar ju de påföljder som vi har lärt oss om i, när vi jobbade med konsumenträtten vad gällande fel på lös egendom. Men nu är det alltså fel på fast egendom. Men vi kan fortfarande få göra avdrag på köpeskillingen, det vill säga inte betala fullt om vi inte har betalt eller få tillbaka pengar om vi har betalt fullt. Eller häva köpet. Det betyder ju att alla prestationer återgår, det vill säga har jag betalt pengar får jag tillbaka pengarna. Har jag liksom fått fastigheten i min besittning så får jag lämna tillbaka den. Och det här aktualiseras om det är fel på fastigheten i förhållande till. Och så ska vi då titta på vad som då är ett så kallat fysiskt fel. Vad som har avtalats är väldigt centralt. Om fastigheten inte stämmer överens med vad som följer av avtalet, då kan vi kräva till exempel avdrag på köpeskillingen. Har vi avtalat om att taket är i prima skick och det regnar inte in genom taket, då kan vi räkna med att taket är i prima skick och det regnar inte in genom taket på vår fastighet. På fastighetstillbehöret, huset, i det här fallet byggnaden. Det kan ju också finnas så kallade friskrivningsklausuler då i avtalet. Där man till exempel säger att ja, men taket, det är jättegammalt. Och det tar säljaren inget ansvar för. Det har inte bytts på 50-60 år. Så att förmodligen finns det fel. Då har man friskrivit sig från ansvar för eventuella fel på taket. Det kan man faktiskt göra. Särskilt när det är sådana här specifika friskrivningar. Det är lite mer svårt med generella. Till exempel så är det inte säkert att en så här generell friskrivningsklausul som för fel på fastigheten tar säljaren inget ansvar. Det är en generell
friskrivningsklausul. Det är inte säkert att den håller helt ut. Men jag blir väldigt specifik och säger att taket tar inget ansvar för att jag förmodar att det är något fel för det är så gammalt. Då har vi ju avtalat om att det förmodligen finns ett fel. Då kan jag inte i efterhand komma och hävda 4.12 avdrag på köpeskilling eller höjning av köpet om det är så att det regnar in genom taket till exempel. Så avtalet är väldigt viktigt. Men det är också så här att för det allra mesta i ett fastighetsköp avtalar vi inte specifikt om. När vi köpte fastigheten här till exempel, då hade vi inte, det står inte i våra avtal om takets skick till exempel. Utan då får man titta på nästa formulering här, eller om den annars avviker från vad köparen med fog kunnat förutsätta vid köpet. Alltså om inget annat är avtalat, om inget är avtalat av fastighetens skick så ska det motsvara vad vi kan förvänta oss. Alltså med fog kunnat förutsätta. Vi har haft fog för att förutsätta ett visst skick vid en fastighet, på den här fastigheten då. Och då tittar man på bland annat ålder, man kanske tittar lite på pris, man tittar på synligt skick, det vill säga ser det här välskött ut eller ser det misskött ut och så vidare. Och då är det så här att om vi tar ålder till exempel. Ja, ett gammalt hus kan vi generellt sett inte kräva samma skick av som ett nybyggt hus. Alltså med fog kunnat förutsätta när vi köper ett gammalt hus. Ja, det är kanske att det finns lite småskavanker och vi får kanske räkna med lite småfel. Och då kommer vi till snart också vad jag som köpare då verkligen måste tänka på när jag köper ett gammalt hus. För att jag ska ha rätt att faktiskt få avdrag på köpeskilling eller hävning till exempel. Men är det då ett gammalt hus, ja då kanske vi får räkna med lite sämre skick. Är det ett nybyggt hus, ja då har vi fog för att förutsätta att det är väldigt bra skick. Och då kommer vi också till snart att då behöver vi inte sådär väldigt noga undersöka köpet före vi köper det. Så antingen vad som framgår av avtalet är jätteviktigt för om det är ett fel. Har vi inte avtalat om något specifikt, då ska vi titta på vad vi med fog kan förutsätta i förhållande till just det här objektet, den här fastigheten, som har den här åldern, ser ut på det här sättet, verkar vara skött på det här viset och så vidare. Påföljden skadestånd, ersättning för skada. Och det här finns ju då också i 12:e, förlåt, avdrag på köpeskilling och hävning här har vi 12:e. Ersättning för skada, jag måste kolla om det också finns i 12:e förresten. Det var bra jag fick jordabalk. Kolla det på en gång. 4, 12. Har fastigheten efter köpet skadats för försämrats genom säljarens vanvård eller vållande får köparen göra avdrag på köpeskillingen eller om skadan är av väsentlig betydelse här på köpet. Har dessutom rätt till ersättning för skada. Ja, det fanns också i 12:e paragrafen. Ja, skadestånd då. Ja, det är om framför allt om säljaren har gjort sig skyldig till så kallad försummelse. Och det betyder att om säljaren vet om att det finns ett allvarligt fel på fastigheten och inte berättar detta, då gör de sig skyldiga till försummelse och kan bli skadeståndsskyldiga. Såklart också, ännu mer såklart, för att här blir det fortfarande bedömningsfråga, vad visste faktiskt säljaren om? Vad visste inte säljaren om och så vidare. Det här kan ju bli lite svårt och det är klart, alla småskavanker behöver jag inte berätta, men vet jag att det dryper in vatten på vinden när det regnar så får jag ju säga det. Annars så kan jag drabbas av skadestånd. Men ännu mer tydligt är försummelsen om jag ljuger. Alltså om jag säger att takets skick är perfekt och jag vet att det inte är sant, då gör jag mig absolut skyldig till försummelse. Då blir det lättare att bevisa också att vad som är sagt och skrivet och avtalet och så vidare. Och då kan skadestånd vara aktuellt.
Annars är de vanliga påföljderna, alltså avdrag på köp och skilling, att vi får tillbaka pengar om vi har betalat allt eller betalar lite mindre om vi inte har betalat allt. Det här kanske är det vanligaste. Jag behöver byta taket och vi hade ju avtalat att det skulle vara bra skick på taket. Så då kan jag få avdrag på köp och skillingen motsvarande vad det kostar att byta taket till exempel. Hävning av köpet, det handlar om det felet är av väsentlig betydelse för köparen. Då kan man få häva hela köpet och det var det jag sa då, att då återgår alla prestationer. Skadestånd, ersättning för skada, ja det är vid försummelse. Till exempel då om man uppenbart ljuger om någonting som säljare, om man vet om att här är ett fel, men jag säger att det är i perfekt skick. Så då är det tydlig försummelse och möjlighet till skadestånd. Jag ska säga här att det här är komplicerade saker, vad som är ett fel. Och jag gör inte något som helst liksom anspråk på att vara expert på att avgöra exakt i vilka lägen någonting är fel eller inte. Och det behöver ju såklart inte ni heller lära er. Det ni ska lära er, det är att föra ett resonemang kring under vilka förutsättningar generellt sett kan det här vid ett case då till exempel anses vara ett fel. Om ni får ett case och jag säger, eller någon annan säger att någon har köpt en fastighet och efter 3 månader så regnar det in vatten på vinden. Redogör för möjligheterna för köparen att få någon form av kompensation, till exempel då avdrag på köp och skillnad. Ja, då blir ju er uppgift, för ni vet ju inte exakt, det finns ju så mycket i ett sådant case som ni inte vet. Då blir ju er uppgift liksom att redogöra för att om det är på det här sättet, ja, då föreligger det här. Alltså då kan det vara på det här sättet. Eller ett gammalt hus. Vad har man avtalat? Vad har säljaren liksom sagt? Och så vidare. Och sen kommer vi snart titta på vad köparen måste ha gjort. Det vill säga, ja, och om då köparen också har uppfyllt sina delar, då kan det bli på ett visst sätt. Så att här handlar det om att föra lite generella resonemang, inte att göra någon slags anspråk på att kunna göra en juridisk bedömning som skulle hålla i domstolsprövning. För det är vi inte experter på såklart. Vi ska förstå tankegångarna och kunna redogöra för tankegångarna. Under förutsättning att det är på det här sättet så kan det bli på det här sättet. Under förutsättning att det är på det här sättet så kan det bli på det här sättet. Jag kommer sammanfatta det här med felansvar lite grann sen i en trestegsraket, hur man ska liksom, vilka steg man ska gå igenom när man prövar om det är fel på en fastighet. Jag tror det är 3 steg jag har där. Vi får se. Men det kommer jag till sen när jag sammanfattar. Det här är i alla fall 4.19 och 4.12 om vad som är ett fysiskt fel och vad man då kan få för kompensation på något sätt gällande detta. Ja, just det. Det här är ju det här är ganska vanligt att jag sitter och pratar innan jag scrollar fram rätt sak i PowerPointen. Men här, ja, med försummelse avses det fall då säljaren medvetet undanhåller sånt som han eller hon vet fel fastighet. Det har jag redan sagt. Jag tror faktiskt att vi går vidare lite på samma film här. Det blir en liten lång del det här, men det gör ingenting. För att vi måste nämligen prata om nu har vi pratat mest här egentligen om vad säljaren har för plikter här att säga vad som finns för fel och så vidare och vad avtalet har för betydelse och så. Men köparen har väldigt mycket skyldigheter när det kommer till köp av fast egendom för att utreda i efterhand då, om det föreligger ett fysiskt fel som gör att vi kan hävda 4.12 då till exempel avdrag på köp och skilling eller hävning och så vidare. Det är nämligen så här att enligt 4.19 andra stycket. Det var ju 4.19 första stycket vi tittade på nyss där vi definierade själva fysiska felet. Andra stycket, där har vi köparens undersökningsplikt. Det är jätteviktigt. Och då står det så här, som fel får inte åberopas en avvikelse som köparen borde ha upptäckt vid en sådan undersökning om fastigheten som varit påkallad med hänsyn till fastighetens skick, den normala beskaffenheten hos jämförliga fastigheter samt omständigheterna vid köpet. Som fel får inte åberopas sådant som vi borde ha upptäckt, till exempel. Här kommer vi in på ytterligare då ett begrepp, hade vi undersökningsplikt, ett viktigt begrepp. Dolda fel är ett annat sådant här begrepp. För det är nämligen dolda fel som vi kan kräva någon av påföljderna i 4.12, till exempel
avdrag på köpeskillingen. Det är bara dolda fel som vi kan kräva det för. Fel som vi vet om när vi köper som köpare, det kan vi inte i efterhand kräva. Som köpare måste du noggrant undersöka fastigheten. Och köparen kan enbart kräva påföljder för så kallade dolda fel. Och det vill säga fel som borde ha upptäckts är inte dolda fel. Fel som vi vet om. Om jag som köpare vet att det är fel, då kan jag inte i efterhand hävda dolt fel och att jag ska till exempel ha avdrag på köpeskillingen. Absolut inte. Om jag borde ha vetat, då kan jag inte heller det. Och hur vet man vad man borde veta? Ja, då går vi tillbaka till förra där. Då tittar vi på till exempel ålder på fastigheten. Och så tänker vi så här. Det här är ett gammalt hus. Vårt hus, vår fastighet, är från 38, tror jag. Och 1938. Och då kan man tänka sig att det är ju inte i perfekt skick. Det vet jag ju. Det visste vi när vi köpte. Så att vi fick göra en ganska noggrann undersökning. För att vi borde inse att här finns lite skavanker, lite små fel och kanske också lite större fel. Och då måste vi göra en långtgående undersökning. Vår undersökningsplikt är långtgående. För att om vi inte gör en långtgående undersökning, en undersökning som motsvarar vad vi kan förvänta oss av den här fastigheten, till exempel i förhållande till ålder eller synbart skick. Om vi köper en fastighet som vi synbart ser är jättedåligt skick. Det är misskött, det är liksom ja, allt möjligt. Det är, taket är helt igenväxt med mossa och grejer. Och det växer något stort träd precis in vid husfasaden som kan ha förstört dränering och så vidare. Alltså, vi tänker lite så här att det här verkar inte vara helt hundra. Då måste vi göra en väldigt långtgående undersökning. För att annars så kan vi inte hävda dolda fel. För då är det fel som vi borde ha upptäckt. Så vi måste göra en noggrann undersökning. En lika noggrann undersökning behöver vi inte göra om vi köper en ny fastighet. För då har vi ju, kan vi med fog förutsätta ett bättre skick. Ni kommer ihåg första stycket, 4-19 första stycket. Med fog kunnat förutsätta ett visst skick. Säljarens uttalande kan ju då påverka detta. Och det var jag inne på lite tidigare. Om det är så att säljaren säger att taket är i perfekt skick. Det är nybytt. Då behöver man inte göra en så noggrann undersökning av taket. Om säljaren däremot säger taket, det vet vi inte någonting om. Det kan nog vara i rätt dåligt skick. För att det är inte bytt på 40 år. Exakt så var det när vi köpte vår fastighet. Det var inte så att vi hade avtalat om att skicket på taket var dåligt. Men säljaren var liksom ärlig med att det här taket får ni nog faktiskt undersöka ganska noga. För att vi vet inte. Det är gammalt. Det är inte bytt på minst 40 år. Och därför bör ni undersöka det. Och det gjorde vi och kom fram till att vi behövde byta tak till exempel. Men då kunde inte vi hävda det som ett dolt fel i efterhand. För att vi visste ju om, eller borde ha vetat om, att det här var ett dåligt skick på det här taket. Så säljarens uttalande kan också påverka här. Antingen då i riktning att vi behöver undersöka mer eller i riktning att vi behöver undersöka mindre. Och det var det. Då har vi tittat på vad som är ett fysiskt eller faktiskt fel. 4-19 första stycket. Och vi har tittat på 4-12 lite grann. Vad kan vi då kräva om det föreligger ett fysiskt fel? Men sen gick vi vidare och tittade på undersökningsplikten 4.19 andra stycket. Vad måste vi som köpare först göra för att vi överhuvudtaget ska kunna kräva någonting enligt 4.12 för det där felet? Jo, det var då undersökningsplikt. Vi kan bara hävda att vi ska ha någon form av kompensation, till exempel avdrag på köpeskillingen för så kallade dolda fel. Inte sådana fel som vi borde ha upptäckt vid en undersökning. Eller som vi faktiskt vet om för att fastighetsägaren till exempel har sagt det till oss. Bra! Det här är den kanske största delen i det här med felansvar. Så nu har vi tagit oss igenom den. Superbra jobbat! Kommer sammanfatta lite sen med en så här steg för steg grej för hur man kan bedöma vad som är fel i en fastighet.